give me a break. No, no. I have no empathy for it. Give me a break. Också för en enskild ung kille som begår en sån här förskräcklig händelse. Vad har den personen varit med om för någonting? Vilka omständigheter har den killen växt upp under? Vad är det för trauma som han bär med sig? Det...